Hey! Hey! Ja, ja, ik kan het allemaal. Wees, hè? Hey, welkom. Hey! Wees, kun je buurman biedt, hè, Vrede? Ik was, kom maar mee. Aan het herens. Aan het herens. Men wees, kun je buurman på lite Willy Nelson. Ja, för det har vi tänkt faktiskt. Whiskey Nelson. Will. Blue Eyes Crying in the Rain. Vi ska inte grina nu idag. Nej, munter jök. Men vi ska spela, vad kul. Snus på scen, det är det. Ja, snart dricker han väl öl också. Nej, inte än. Inte för den efterstängning, stack. Efterstängning kanske. Det vet man aldrig. Ja, men vad säger ni då? Ska vi... Du får starta upp. Varsågoda. Trevlig helg och sådär. In the twilight glow I can see her. Blue eyes crying in the rain. When we kiss goodbye at the party, I knew we'd never meet again. Love is like a dying ember. Nästa låt. Nästa låt. Den hoppar man inte till. Jag ska bara hoppa till. Ja, så inte du räcker. Vad har vi nu då? Fortsätta på temat. Inte gråta utan blå. Willys basen att lämna in. Ja, den såg hemskt ut. Ja, men det gör ju alla hans grejer. Ja. Hämt och tvingar, ja. Det är väl bra, det blir jobb. Ja. Puss och kram, tack och så. Trevlig helg. Hejdå.